Jag heter Anneli Lundmark och är ägare för Skellefte garageuthyrning och Utväx förskola i Varuträsk. Tidigare var förskolan ett kooperativ. Sen blev det en kommunal förskola där jag blev anställd som barnskötare. Då hörde vi att det skulle läggas ner i en avdelningsförskola. Och då gick jag till min kollega och frågade om hon ville ta över förskolan med mig. Jajamän, det ville hon. Jag som person har väldigt mycket idéer. Både när det gäller företagsbransch och idéer hur man kan driva och utveckla förskolor. Utväx förskola utmärker sig på grund av att vi har extra tjänster. Vi har barnpassning kvällar och helger. Vi säljer matlådor, smörgåstårtor, fredagsmiddagar och kläder till alla. Till halva priset så att alla ska ha möjlighet att köpa. Vi behöver inte växa. Det viktiga för oss är att vi har god kvalitet i förskolan idag. Att alla barn får bemöta engagerade vuxna och bli sitt bästa jag. Målet var ju att bli den bästa förskolan i Skellefteå. Och när vet man det då? Ja, kanske när man kör från stan eller Skelleftehamn och skjutsar barnen hit. Så får man ner till stan och jobba igen. Sen kommer man och hämta. Då kanske vi har uppnått vårt mål.